Vi stod där man mot man. Jag sa till Olof, du är ju död. Jag kan ju dö. Så! Ja, fan, den har du av mig själv också, klart. Just precis, det som står här bakom. Mördades Olof Palme under en övning? Hur kunde det i så fall gå till? Är ämnet. Jag kan börja med att presentera mig själv lite, för er som inte känner till mig. Egentligen skulle man kunna säga så här enkelt att känner inte till mig så kan ni väl googla då. Men så ska vi inte göra. Jag har varit intresserad av det här sedan 1987. Jag var 19 när det här skedde. Knappt 19. Jag var i Österrike och kan där faktiskt säga att vi fick reda på det i Österrike, på i Balgarstein, på en krog, att Palme mördades ungefär 00:40, 00:45. Kan jag alltså konstatera att det är. Vi fick reda på det innan man gick upp på nyheterna i Sverige. För det var 01:10 som Staffan Schmidt gjorde det. Så det, och jag har varit intresserad av det där till och från, men jag har gjort mycket och varit mer koncentrerad av det här de senaste 15-20 åren. Och gjort mycket. Känd och älskad och hatad på nätet utav olika anledningar. Men så är det och bla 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 vidare, och här står jag nu. Så gör vi enkelt. Och det här har vi ämnet. Vi ser det, ska man kunna. Jag är på den på sidan. Ah. Om. Yes. Jaha, fan, nu hoppar en sån. Nej. Ja, vad är det som tyder på att det var en övning i mordkvällen överhuvudtaget? Jag kan köra den också, just precis. Kan jag bara göra med, ja, jag läser det. Vad gick det nog ut på? Och var det enbart en övning? Eller fanns det då en operation den kvällen också? Och vad gick då den operationen ut på? Det är lite saker som jag ska prata med. Jag kommer ta saker och ting i olika segment, i tre olika. Så att det är för att knyta ihop allting i slutändan. Nu ska vi se, vad kan jag så? Ja. Mm. Och då har vi då den första. Hur kunde mordet ske? Varför ingrep ingen? Det var helt taget. Nu glömde jag ju bort den heller. Varför gör jag inte? Jag går tillbaka på den. Här. Jag ska besvara den första här. Vad gick, vad är det som tyder på att det var en övning den här mordkvällen då? Det första är då alla de oidentifierade walkie-talkie-männen. Alla andra som är oidentifierade utanför Grand. Personer som beter sig märkligt. Vi har de som går efter makarna Palme till exempel, oidentifierade. Vi har en person vid mordplatsen som är den mannen i beige till exempel. Som Lisbeth vänder sig om och ser på oidentifierade. Vi har den mannen som ifall det är mördaren eller inte. Den som springer på David Bagares gata, är det inte mördaren som är identifierad också. Och det tyder på att det är människor som inte vill säga att de var i walkie-talkie eller var vid Grand. Och att det då finns någon form av en organisation som gör att alla de här inte säger någonting. Och vad är vi med som... Nej, men jag tar det så här faktiskt, med att alla de här walkie-talkie-männen
Skulle det kunna vara poliser? Knarkspan? Nej, knarkspan har redogjort, alla de som var ute har redogjort för vad de har gjort under den kvällen. Var de har stått, var de har gått och allting. Och då kan det konstateras att det är inte knarkspan. De säger själv. Och det finns en intervju i tv som kommer inte ihåg vem det var som gjorde det. Bara Mikael Hudin som gjorde det. Där säger, nej det kan inte vara vi. Skulle det kunna vara väktare? Skulle det kunna vara tunnelbaneväktare? Skulle det kunna vara privata säkerhetsföretag? Som är ute. Eller skulle det kunna... Vad jag tog fram en till här. Eller ordningspoliser. Skulle det kunna vara det som är ute med walkie-talkie? Nej. Det kan det inte vara, för att alla de har en sak gemensamt. Och det är det att de har arbetsuniformer. Och de som har sett walkie-talkie har sagt att ingenting om uniformer, utan att de är civilklädda. Så då kan vi ta bort den varianten. Vi har radio som band som har uppsnappats bland annat Åke Malmström. Borta på nästan vid Saab. Eller den gatan. Till exempel. Och vi har andra personer som har uppfattat som med morsekoder som Lars Borgnäs hade i program också med en kvinna. Som har gjort. Vi har underrättelsemannen Donald Forsberg som har sett personer tillhörande barbgruppen, säger han, men vi säger stay behind, i Kungsträdgården. Som de inte har sagt någonting om själva. Passiviteten på sambandscentralen och ledningsrummet. Plus tips som har kommit in till andra, bland annat mig och Björn Moelv som Gunnar sa. Och utredningen fick jag i oktober 2016, träffade de med en person som var sekretessbelagt. Allting som handlade om just det här med övningen. Så det finns mycket indikationer på det. Och då går vi vidare. Där. Hur kunde det mordet ske och varför ingrep ingen? Där i den här övningen så är det... Det ska inte ske ett mord. Ingenting ska ske. Makarna Palme ska gå hem lugnt. Men överenskommelse om rutt. Frågan är varför de ingick. Ja, det får man fundera på lite själv. Men... För det har jag ingen svar på. Vad sa jag? Ingen var beredd på att det som skedde skulle ske. Och då är det här personen som alltså är militär, Säpo, underrättelse. Du har en tystnadskultur. Du har en följorder. Det ingår. Säg inte mot order. Följ order. Kommer det ingen order så ska du heller inte ingripa. Du ska inte göra det på eget bevåg. Ingen av deltagarna, eller väldigt få, visste om vem som höll i vapnet eller ens vilket enhet som personen ingick i. Och vet man inte vilken enhet den här personen ingår i, så kan man heller inte utesluta att det ingår i ens egen enhet. Som den här personen som håller vapnet. För att i säkerhetstjänst, både militär och säkerhetspolisiär, framförallt militär, så har man mycket med kodnamn och med fingerade namn. Vi tar sånt som
KSI på den tiden, SSI idag. Man har till exempel med att deras identiteter många gånger är inte de riktiga identiteterna man har. Så att då är det inte enkelt att veta vem det var om hon, som höll i vapnet och vad den personen egentligen heter. Och då kan du inte utesluta att den personen har någon koppling till din egen verksamhet. Så det är lika bra att vara tyst. Och vet man inte det så kan man som sagt inte utesluta sin egen inblandning i mord. Och här är en fråga som man måste ställa sig ifrån egentligen alla håll och kanter, även om det är personer som ser på eller om det är militär must eller om stay behind. Så måste du ställa den här frågan att är vi inblandade i det här? Nej, det är vi inte. Det har vi ingen indikation på. Nej, men kan vi utesluta att vi är inblandade? Nej, det kan vi inte. Nej, och då är det bästa som om sitt eget hus. Prat inte, gör ingenting. Du är inte ens där. Du får inte ingrepp och avslöja, för du avslöjar övningen och operationen får inte ske. Vi har det hemliga Stay Behind som är ett samarbete mellan svenskar, svensk statsapparat, socialdemokratin redan på 50-talet och NATO och CIA. Det får heller inte avslöjas. Stay Behind får inte avslöjas, för det var inte känt. Vi har saker ting under underrättelsetjänsten, det får inte avslöjas. Och därför får inte övningen avslöjas. Operationen som jag kommer in på får heller inte avslöjas. Så det är liksom mer saker ting än bara mordet. Det är allting runt omkring där det krävs en mörkläggning för allt det här. Jag går vidare. Se vad jag lägger till. Jag har ingen klocka. Nej. Vad gick övningen ut på då, tror jag? Ja, det är ungefär det som jag skriver här. Att öva på likvidering av så kallade informationsbärare. Alltså informationshämtare, informationslämnare. Samt också skyddelse. Den är alltså övningen både offensiv och defensiv. Man är, i övningen så är det alltså enheter som både är fiender och är räddare, så att säga, patrioterna. Och det är flera enheter som jobbar i övningen, men de har olika syften och uppdrag. Några ska kanske spana på varandra och utan att veta om att den ena ska spana på den andra och så vidare. Du vet bara om din egen del. Det är så det ska fungera. Du vet inte om vad det var allting, utan du vet bara om din egen del. Det är need to know basis. Så fungerar det också inom den här världen. Du vill inte veta mer än det du ska veta heller, för det är inte nyttigt kanske. Prova kommunikation i urban miljö, stadsmiljö, under en tid där det är som mest personer ute i farten. Och där har du en fredag, en lönefredag, klockan 11. Det är ju perfekt, du kan inte hitta det. Och det är en jättebra tid att göra. Jag skyddar känt objekt som är ute på stan utan att göra synliga livvakter en sen kväll. Ja, det är där Palme är med själv. Vad uppfattar allmänheten i en sån här fall då en statsminister syns på stan utan livvakt? Hur observant är allmänheten? Koll på det också. Du skulle alltså bara så här att den här övningen skulle egentligen då komma ut i
offentligt där efteråt på något sätt. För att man skulle se vad uppfattar man. Kanske med en dörrknackning eller någonting. Men gå vidare. Var det enbart en övning eller fanns det en operation den kvällen också? Som ser där, oktober 2021 kom tidskriften Kvartal. Utmärkt att det varit en operation under kvällen som heter Cosi fan tutte. Och det var den biten som för mig själv saknades. I allt det här som jag hade med övningen. För att det här är klassisk sak att har man en, finns manualer på det också, har man en övning så har man oftast en operation i. Vilken som kommer först och vilken som kommer sen. Det är ju en annan femma. Det beror på upplägget, men en övning tar längre tid att planera än vad en operation kanske gör. Då. Så då använder man alltså den här skarpa operationen, använda övningen som ett skal. För man arbetar i det här med operationen i. Så man utnyttjar den situationen så att säga. Och frågan man kan ställa sig i är här, allting är också varför skjuter man då han under en övning? Är inte det korkat? Tycker människor. Nej, det är nämligen exakt just tvärtom. Det är perfekt. Jag återkommer mer till det. Så jag är också med operationen på Cosi fan tutte, ledare för operationen och chefen för kontraspionaget och så vidare, där Tore Forsberg. Och du har andra som ingår under kvällen också som inte sagt i ledningen för den här operationen tror jag. Som hade ljugit lite om vad de har gjort. Christer Granqvist på Säpo tillhör också ryssroten och terroristroten precis som Alf Karlsson. Alf Karlsson är jourhavande chef för Säpo den här kvällen. Alla de ingår det här på något sätt. De har ljugit om det som de har gjort, vart de har varit. Och alla tre är med ryssroten. Så därför kan vi ju konstatera att ryssarna, att det handlar, Cosi fan tutte handlar om ryssar. Tycker vi kan konstatera på så sätt. Och vi vet ju att det finns en avlyssning som har varit runt Nechinski på ryska ambassaden. Innan det får jag heller inte avslöja för den delen också. Illegal buggning. Det går inte. Men vad är mest troligt att den handlar om då? Ja, det är illegalistverksamheten i Stockholm. Där man säger att det är den som var chef över illegalisterna. Det var just Nechinski. Så förmodligen handlar det. Alltså igen, informationsbärare och informationsmottagare. Ska övervakas och sen kanske plockas in, vad vet jag. Troligen inte Nechinski själv i alla fall, även han är diplomat och då kan de inte gripa. Men med andra runt omkring där då. Hur kan det komma sig att deltagaren inte vet vem mördaren är? Ja, just det är det här som är saken. Och det är också varför det då är perfekt tillfälle att slå till. Det kommer in i det här. Kanske egentligen det är så här. Inom den hemliga underrättelseverksamheten, ni kan läsa själv här också, och framförallt den hemliga militären, så använder man till många gånger precis det här som jag sagt tidigare. Fungerar det namnet, framförallt kodnamn. Och det får man inte kunna avslöja saker åt andra. Man ska helt enkelt inte kunna känna till andras identiteter, inte ens inom sin egen enhet. Så fungerar det vissa, inte alla. Bortsett på hur hemlig han är. Och därför vet du inte vem. Vet du inte
om du ser den morgon, men du kanske inte ens vet vem det är. Va? Och namnet på den som är det officiella namnet, det kanske inte är det namnet han ens har. Kommer en person som ingår i någon enhet utav statsministern, så är det kanske bara några väldigt få personer som känner till vem det är. Och då sitter de i högsta ledningen, de som vet det. Och därför kan alltså inte de andra deltagarna avslöja en person. Och vet alltså inte vilken enhet han ingår. Och om ni tänker på allt det här, precis som hur du uppbyggt den hemliga underrättelseverksamheten, med att du inte ska känna till varandra, du ska inte prata och du ska inte kunna veta mer än det du själv ska veta. Då har du ju det. Kanske just det man utnyttjar. Det man tycker kanske är dumt tillfället att använda en övning. Nej. Det är just perfekt att göra utav den här anledningen. Att ingen pratar, ingen vet vem du är, även om de ser det. Det är smart. Och det är inte första gången, ifall det här är sant. Jag kan inte säga att stå här och säga att allting, att det här är sant, att det skedde med det, men indikationerna finns. Får se. Här kommer jag in i min, går jag lite bit bort ifrån just med övningen. Men agerande från myndigheten här kvällen, så är det alltså tre frågor som man måste ställa sig. Vad var det man gjorde? Vad var det man inte gjorde? Och framförallt det viktigaste, vad var det som man inte gjorde men man borde ha gjort? Det är det viktigaste av den här frågeställningen. Och nu kommer jag till just den biten då. Vad var det som man borde? Borde ha gjort men aldrig gjorde. Att man ska direkt utgå ifrån det värsta scenariot. Alltså en statskupp. Av någon anledning så gjorde man inte det. Men det är så man måste agera. Tänk det absolut det värsta. Och agera utifrån det. Det här ska ju myndigheter klara av. Det är det de ska då. Det är därför de finns. Men något sätt så uteslöt man tydligen det. Varför gjorde man det? Ja. För att kunna utesluta en sak så måste man ha någon form av information som gör att man kan utesluta det. Och då är frågan, vad är det för information som man har? Ledningscentralen, regeringen och vidare. Någon information har man om mordet för att kunna agera på det dåliga sättet som man agerar. Det går inte att förklara. Jag kan inte förklara det på annat sätt egentligen. Jag kommer lite vidare på den också. Och så det som man inte gjorde, borde ha gjort. Den viktigaste punkten där, kanske inte allting gick in i det här, det som jag sa. Men ingen skydd av centrala personer i statsråden. Det vet vi. Ta taxi. Ingvar Carlsson. Att någon kommer på cykel. En person går ut och ställer sig vid en taxistolpe i Hökarängen. När han bor. Man är inte speciellt orolig för sin egen säkerhet, kan man säga. Och det är inte Säpo heller tydligen. Som inte bryr sig. Alf Karlsson har det här uppdraget den här kvällen att kunna lösa sådana saker. Det gör han inte. Platser som kan intas vid en statskupp. Som står här, Rosenbad, slottet, TV-radiohuset, kakningstornet, telemastarna, avloppsreningsverk, vatten, elförsörjningsstationer. Det är just de här delarna är det som är vid en statskupp, är det som man kommer inta om man gör en statskupp. Det är de viktigaste delarna. Det här är
sådana centrala delar av människors liv, dagliga liv. Så att det står, det här finns lite överallt, med att det är just de här sakerna man ska inta och ta kontroll över. Alltså statsmakten, personer, samhällskommunikationer, vatten och el. Men man gör inte. Man gör inte någonting. Man tar inte någonting av det här. Varför åker statsrådet till Rosenbad? Varför tar de inte en annat ställe? Då måste ju ha det. Ifall man tror att det är någonting som är en statskupp eller någonting som sker, så kan man ju inte åka till Rosenbad. Då måste man ha en plan B. Och det har man ju. Var någon annanstans. Men det gör man ju inte. Ingvar Carlsson kommer till Rosenbad. Utanför står journalisten Pelle Wendel. Och ingen annan. Inne i vakten sitter en ABAB-vakt. Här klockan 12:30. Ungefär. Och vet ingenting. Känner inte till ett smack. Och Ingvar Carlsson säger... Ja, du måste tillkalla, du ringde din chef och du måste tillkalla mer personal här. En timme efter mordet och inte ens Rosenbad är bevakad. Liksom. Det är ganska bedrövligt. Kungen får reda på det här, nu kommer jag inte riktigt ihåg exakt, men jag får med det klockan 6:30 upp morgonen. Va? När han är och åker skidor. Utav stugbyägaren som kommer att knacka på. Och säger, det var tydligen inte tillräckligt intressant att informera kungen om det. Två minuter. Ja? Två minuter. Nej. Det kommer jag köra över. Men jag sätter lite fart i alla fall. Och då det här, kan det röra sig om ren okunskap, dålig ledningspersonal eller bara en stor jäkla förvirring? Ifrån. Se på de här. Skulle det verkligen, tänka oss, är det verkligen möjligt att alla de här skulle få en hel hjärnsläpp samtidigt? Ja, man kan få det var och en, ja. Men samtidigt alla. Är det möjligt? Är det tänkbart? Nej, det är inte. Det är inte knappast. Men det är tänkbart. Ordningspolisen, länskriminalen, se på jourverksamhet, rikskriminalen, regeringen, försvarshögkvarteret, kontraspionage, terroristroten, ryssroten, militär, underrättelsetjänsten, tulltjänsten. Försvarshögkvarteret, där sitter en nyvaken vakt som blir uppringd från Washington liksom, och får reda på det här vid 13:30. Försvarshögkvarteret, snälla någon. Han ringer ÖB, det har gått 2,5 timmar innan ÖB får reda på det här. Ja, det är bra verksamhet i Sverige för sån här. Vi kan fan skicka in Disneyklubbar som kan ta över Sverige och klara inte ens av det liksom. Och just därför, det kan inte vara så här dåligt. Därför måste det finnas en förklaring på det. Och det är det att man vet något. Man vet att det är ingen fara med statskupp. Jag kanske får hoppa över den sista biten. Eller får jag dra det jäkligt snabbt. Men det här är... Va? Bra. Men kan det vara så här? Det här är en fråga jag ställer bara rakt av. Kan det vara så att det är den rakta motsatsen mot en statskupp som var själva motivet? Den rakta motsatsen mot en statskupp, ja vad är det? Ja, den konstpausen, den har jag planerat. Jag återkommer till det. Nu var det några som blev lite besviken. Men är jag klar här då? Nej. Men då gör jag bara det här. Då får jag hoppa över det. Men här.
Fundera på det. Vad är den raka motsatsen till att det sker en statskupp? För att undvika eller förhindra en kommande statskupp. Han tas bort för att man ska undvika att det sker en statskupp framåt. För att citera Lars Borgnäs, nationens intresse. Och Jan Guillou. Ja, men det handlar ju inte om Palmemordet direkt. Han har skrivit en bok som heter. Ja. Ja. Tack. Nu blir det paus fram till 11:45, men då vill jag att alla ska vara tillbaka.